Avslöjandet inifrån Estelles skola berättar vad som pågår bakom stängda dörrar. Nu avslöjar personalen hur det ligger till. Det är en av Stockholms främsta och mest omtalade skolor. Campus Manila huserar på ön Djurgården i centrala Stockholm. I den grönskande idyllen har de inte bara plats för en stor skolgård. På markerna finns även en tennisbana och en fotbollsplan som bland annat är till för aktiviteter efter skoltid. Campus Manila, drömskolan för många föräldrar. Det är också här barnen till Sveriges kändisar går. Bland annat går barnen till Carolina Nureth, Jan och Ellen Dinkelspiel, Felix och Clara Henngren, Mats Sundin och Emilia Domporet på den djurgårdsbelägna skolan. Ett annat kändisbar som fick plats på Campus Manila för sina småttingar är journalisten och författaren Alex Schulman och medieprofilen Amanda Schulman. Paret har tre gemensamma barn, Charlie, Frances och Louis. Inte minst går även prinsessan Estelle och prins Oscar här. Och det är tydligt att de blir väl omhändertagna. Personalens avslöjande om Campus Manila. För några år sedan besökte Nyheter 24 den anrika skolan för att ta en närmre titt på vad som serveras under luncherna. Vid en första anblick kan det antas att skolan får en högre budget än andra kommunala skolor i Stockholm, där en genomsnittlig portion per elev kostade 10 kronor och 22 öre. Men faktum är att Campus Manila har lika mycket att röra sig med. Nej, faktum är att vår budget skiljer sig inte alls från de andra skolorna i regionen. Vi har samma skolpeng som övriga skolor i Stockholms kommun, sa kökschefen Sandra Mickelborg till sajten. Tricket på Campus Manila. Tricket verkar vara att skolan använder sig av både ekologiska och närproducerade råvaror, och det märks att det går hem hos eleverna. Maten är grym, den är oslagbar. Jag tror vi har Sveriges bästa skolmat, säger 18-åriga Knut. Jag planerar kortsiktigt så att vi kan ändra i menyn om vi skulle hitta specifika råvaror till ett bra pris just då. Men framförallt lagar vi mat med omsorg och kärlek, nära eleverna och från grunden, avslutade Sandra Mickelborg.